När Anders Månsson föddes vet vi inte, men vi vet att han var son till Mons Andersson och Ingegerd Jönsdotter i Brännhult. Han gifte sig 1738 med Marta Ambjörnsdotter från Stora Hästra. Han kunde bland annat titulera sig salpetersjudare, och det var minsann inget prestigekyrke. gick ut på att samla in urindränkt jord för att kunna ta tillvara salpeter. Krigsmakten i Sverige var under många år i stort behov av salpeter för att tillverka krut. Under 1600-talet reste salpedersjudare runt i riket och samlade upp gödseljord från bönderna. Yrket var ett av samhällets lägst avlönade, men exakt vad de tjänade är svårt att veta. De flesta arbetare fick huvuddelen av sin lön i natura och den lön som utbetalades i pengar var mycket liten. Så man förstår att Anders behövde dryga ut lönen. Och han hade talang, förutom solpedersjudare var han också klockmakare och han tillverkade även fodralen till sina urverk. Det sägs att Anders Månsson som alltså var en tusenkonstnär själv hämtade hem gravstenen från Gotland och att han sedan även högg sin gravsten. Anders dog den 5 maj 1769.